Jag har granskat banan skitmånga gånger nu. Till och med skissat ner på papper exakt hur banan går. Bara för att inte tabba mig. Och då är han iväg, den väldige Sandro. Ja, använder sin räckvidd med fotbollsbenen bra här. Fint fotarbete. Ja, han snurrar upp femsteget här. Zlatan kopian och bilmäcken från Landskrona, Sandro Pavlic. Han har alltså samma mått som Zlatan. Han är 90 lång och väger 90 kilo. När det är dags för stocken. Låsa benen, halkar lite här. Ja. Oj! Oh! Oj, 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 oj. Det ser ut som att han höll på att tappa hela sig själv där. Ja. Topellebron. Snabba fötter, du fixar det. Nackdel att väga 90 kilo. Ja, här gäller det bara att vara snabb över. Ja, det parera tror jag att han är. Här kommer han. En, två. Oh! Oh! I långa ben. Han hade tagit den här ett kliv. Han hade klivit över hela propellerbron om han hade velat. Kom igen nu! Han är peppad, publiken är peppad, alla är peppade. Lång och grann. Det var ju här han åkte ut i kvalet och han... Nej, han klarade inte! Han klarade inte den här gången heller. Ja, det var inga koner han skulle greppa den här gången. Det var nätet, men det funkar inte för honom. Ja, jag tror att han kanske väger lite mer än 90 kilo här. Får lite flack bana, orkar inte hålla emot. Det känns som de satsar väldigt mycket rakt in. Så de sträcker ut. Jag tror att man ska sikta lite högre på nätet i det här fallet. Komma mer i en sån här båge fram. Och då är det lättare att fånga sig själv. Ja.